Ja, det var tumme upp på den. Ja, vi kör på den. Till skillnad från de stora bryggerierna, väldigt mycket jobb för en liten mängd färdig öl. Det är ju bara vi tre som jobbar här. Vi bär säckarna, vi häller i malten och vi mäter temperaturen manuellt och vi tar prover. Och vi mäskar in, brygger ölen, jäser, kör den genom en separator för att få den kristallklar. Det är det som är hantverket i det.